Hej, Hans och Martina här. Idag så tänkte vi lyfta fram tre viktiga kännetecken på att du befinner dig i en karmisk relation. Och för dig som är ny på kanalen, om du tycker det här är bra så prenumerera jättegärna och tryck på gilla-knappen så att vi kan nå ut till fler personer och hjälpa fler personer med det som vi gör. Vi ses snart. Så, det här med karma, det här är ju någonting som vi har gjort tidigare videos. Så om ni har följt oss ett tag så har ni säkert sett att vi har gjort specifika videos som handlar om vad karma är för någonting. Och vi har också gjort en specifik video där vi lyfter fram skillnaden mellan en karmisk relation och en tvillingsjälsrelation. Så är du nyfiken på att fördjupa dig lite mer i dem så skickar vi med länkar till dem nere i kommentarsfältet. Och anledningen till varför vi har valt att fortsätta lite med det här temat med karma, det är för att det är ett väldigt komplext och stort ämne och vi får väldigt ofta i våra sessioner frågan om, men hur kan man avgöra om man är en karmisk relation? Och det finns vissa saker och vi tänkte ta upp tre viktiga delar idag som vi tycker och som vi har fått till oss och också utifrån vår erfarenhet, vad som verkligen är ett kännetecken för en karmisk relation. Och en karmisk relation idag, när vi pratar om en karmisk relation så menar vi, det är ju så här att vi kan ha karma på olika sätt. Vi kan ha olika typer av karmiska relationer. Vi kan ha vissa som är kanske en väldigt snabb relation där vi ska lära oss något lite mindre. Och sen kan vi ha väldigt långa och kanske väldigt tunga relationer där vi har väldigt djupgående karmamönster, ofta från tidigare liv. Och den här videon idag riktar sig just till de här personerna som känner att de befinner sig i en relation och kanske har varit i en relation länge eller kanske är på väg in i en relation och är osäkra på vad det är för typ av relation och kanske vill ha lite konkreta sätt att se på det här. För det är ju så här att när det gäller karma så är karma en energimässig obalans och det är någonting som vi skapar. Vi skapar det i det här livet, men många gånger så har vi karma från tidigare liv med de vi träffar. Och det här är någonting som många gånger kan vara väldigt svårt att bryta sig ur på grund av det här djupa bandet som skapas. Oavsett om det är väldigt dysfunktionella band så kan det göra att vi blir väldigt, väldigt tätt sammankopplade och att det skapar i princip livslånga mönster och band som kan vara nästan omöjliga att ta sig ur. Så därför vill vi verkligen göra en video där vi verkligen tittar på om det är så att du kanske har tittat på videos om karma, du kanske vet vad det är, du kanske har fördjupat dig, men ändå känner dig lite osäker på, men är det här en karmisk relation eller är det en själsfrände relation eller en tvillingsjälsrelation? Och vi syftar idag på de här lite mer tunga karmiska relationerna. Så vi syftar på de här relationerna där det verkligen finns ganska mycket karma och där vi har haft flera tidigare liv där de här olika mönstren har skapats. Så är det så att du känner dig osäker på om du befinner dig i en karmisk relation så skulle jag vilja be dig, eller vi vill be dig att ställa tre frågor. Och den första frågan är, ger den här relationen mig energi? Och det kan tyckas vara en ganska allmän fråga, men det är en otroligt viktig och väldigt avgörande fråga som visar vad det är för typ av relation du faktiskt befinner dig i. Och så sagt, kom ihåg att det här kan gälla, det kan gälla en förälder, det kan gälla en kärleksrelation. Ger den här relationen mig energi eller tar den energi? Och hur vet man då det? Det kan ju vara så att vi kanske har en relation där det växlar mycket. Vi kanske har bra stunder, vi kanske har dåliga stunder. Och vissa kanske tänker att ja, men ibland är det bra och ibland är det dåligt. Men då vill vi att du ska titta på helheten. Om du bara tittar rakt upp och ner på din relation som den ser ut. Dränerar den här relationen min energi? Tar det energi? Känns det som att jag blir trött? Känns det tungt? Känns det tungt att vara i den här relationen? Eller känner jag att jag får påfyllning av energi? Jag känner att jag kommer framåt, jag känner att det händer saker, jag känner att det flödar energimässigt. Då är det
större sannolikhet att det är en själsfrände relation eller någon annan typ av mer sund relation. Så alltså, ge den här relationen mig energi, eller känns den tung? Känner jag att jag har varit i den under lång tid och jag känner att min energi är slut och att energin bara blir mindre och mindre när jag är med den här personen? Så det är den första frågan. För det är ett typiskt tecken på en tung karmisk relation. Det är att vi känner att det tar jättemycket energi. Och det är också det som gör att det är så många som har så svårt också för att ta sig ur den här relationen. Därför att vi har tappat så mycket av vår energi och vår kraft. Så att många av oss kan känna oss kanske dränerade. Vi kanske känner att jag orkar inte, jag kan inte. Därför att vi tappar oss själva helt enkelt i relationen. Så det var första frågan. Och vad är andra frågan ens? Andra frågan, är relationen uppbyggd på rena kärlekskänslor eller känslor kopplade med rädsla? Och det är så här att om det finns inslag av känslor av mycket rädsla, man känner skuld, man känner alltså massa känslor som inte är balanserade, då kan det vara att det här är en karmisk relation. Och det beror på att du kanske har haft ett karma med den här personen i ett tidigare liv där det har hänt någonting. Det kan ha varit något inte så allvarligt, det kan också ha varit jätteallvarligt, det kan vara ett övergrepp, men det kan också vara till exempel en skilsmässa i ett tidigare liv. Och då finns det känslor kopplade med det här, och då när man träffar personen i detta liv så kan det här drar igång och man känner bara, oh, jag är med den här personen men jag känns inte riktigt bra, men jag känner en skuldkänsla för att lämna. Och det är för att ni ibland har saker då som har hänt i tidigare liv som gör att det här blir väldigt starkt. Man får en stark koppling oavsett om det är positivt eller negativt, som Martina sa. Så har du mycket sån här känsla av att du känner att, oh, det här känns inte balanserat, då är det ofta en karmisk relation. Och man känner kanske ett ansvar för en andra, eller ett medberoende skapas. Och det är så här att när man är i en relation som är karmisk, kommer ofta mönster också med sig från barndomen. Så säg till exempel, du har lärt dig från barndomen att det är inte okej som det är, utan du måste hela tiden vara till lags, du måste ta ansvar för någon annan. Du har skapat ett typ av medberoende. Och sen när du växer upp så kommer du leta efter relationer som är baserat på samma sätt. Och när du sen möter den här relationen då, så ofta möter man många relationer kanske som är karmiska, tills man har börjat förstå mönstret och lösa upp det, och så kan man gå in i en mer balanserad relation. Det är inte alltid så, men det kan vara på det sättet. Och då när man går in i det här så är det jätteviktigt att titta på, vad är det här för saker? Och börjar man inte titta på hur man ska hantera det där, då kommer man sitta med varandra. För den andra personen söker ju också kontakt med dig, med sina känslor. Och sen blir det starka, starka förankrade band. Och som Martina sa, det här kan vara livslånga band och svårt att ta sig ur. Men om ni inte löser det i detta liv, when it's next life, eller livet efter det, kommer ni behöva mötas igen för att lösa upp det här. Så att det absolut bästa i karmiska relationer för båda parter, det är faktiskt att lösa problematiken. En sund relation bygger också på att båda kan ta hand om sig själv. Ibland är det så som en part, många som tittar på här är ju starseeds, en parter, högkänsliga, och de känner bara, yes, jag har hittat en person som jag kan ta hand om. Och det låter positivt. Och då hittar den andra personen, men är det någon som kan ta hand om mig då? Och sen vill man skapa den här obalansen. Och ibland så kan det finnas narcissism med den här narcissistiska drag. Vi ska inte gå in på det idag. Men det kan finnas en extrem obalans i den här relationen. På grund av att en tar hand om den andra. Och den andra då känner behov av att bli omhändertagen. Ibland kan det här också växla. Så jag tar hand om dig och du tar hand om mig. Så håller man på så här. Och jag är inne i det att om man tar hand om en annan och inte tar hand om sig själv, kan man aldrig skapa balans. För då är man viktigt att relationen är ett sätt att bygga på att skapa någon typ av fiktiv balans som aldrig kommer att ske. Och sen så fortsätter man i den tron. Och man tycker, titta vad bra, jag tar hand om honom eller henne. Och den andra personen, men jag behandlar den andra personen rätt, för jag tar hand om. Men hela tiden man
verkligen utarmar sitt hjärtchakra, där man ger och ger, och där man ska ge allra mest, det är sig själv. Då får man ett balanserat hjärtchakra. Så det är viktigt att ta hand om det här med egen kärlek i relationen, och då kan man också lättare ta sig ur. Har man dränerat så att man inte har någonting kvar, då är det svårt att fatta beslut, ska vara kvar eller ta mig ur. Det kan också finnas drag av andra relationer, till exempel en själsfrände relation och en tvillingsjälsrelation. Och om man tittar på en tvillingsrelation, så är det så att en tvillingsjälsrelation är massa triggers. Så man har en tvillingsjäl och man har en karmisk relation, så kan man titta på dem, och de kan ha på ytan ganska många likheter. För en tvillingsjälsrelation, den triggar saker från det förflutna, tidiga liv bland annat, för att det ska komma upp till ytan och läkas. Man kan säga att det samma typ av känslor kan uppstå, men det är en relation för att saker ska läkas. En karmisk relation är mer att det stannar kvar. Men tänk vad svårt att kunna avgöra ibland. Så många ställer frågan till oss, är det en tvillingsjälsrelation eller en karmisk relation? Och det här kan ta lite tid att klura ut. Det är inte bara tvillingsjäl, karmisk, utan som sagt uttrycken i de här triggerserna. För skulle en terapeut utanför tvillingsjälsvärlden titta på en tvillingsjälsrelation, så men herregud, det här är dysfunktionellt. Ja, det är för att det kommer upp dysfunktionella mönster, känslor och tankar. Och när det väl har kommit upp, då startar läkningsprocessen. Så att kan finnas väldigt stora likheter, men helheten är att en tvillingsjälsrelation tar det framåt, med den andra lägger lite mer locket på. Och sen är det också så att en karmisk relation, ibland faktiskt mer än en tvillingsjälsrelation, att i början så kan det kännas väldigt starkt och bra i början. Så att man känner, wow, jag tycker om den här personen, allt känns lugnt, vi umgås och vi skapar starkare och starkare band. Sen efter ett tag, du börjar slå på, det är som det inre som man behöver titta på, det kommer upp från tidigare liv, och sen är det de här banden som blir starkare och starkare, så känner man så här, nej men det här känns ju inte så bra, men jag har så starka band med den här personen, jag vet inte om jag kan släppa, jag är en person som är en bra människa, jag ska ta hand om andra, jag är en part. Och så får man det här väldigt mycket, det här starka bandet. Och ibland en tvillingsjälsrelation behöver inte alls börja på det sättet. Det kan börja mer lugnt med vänskap. Så att ibland kan man tro att en karmisk relation liksom att det är byggt på kärlek. Men ofta är det inte så balanserat. Det kan vara passionerat. Men det finns inte så mycket tro på sin egen kärlek. Utan det är bara, det är någonting med den här personen jag dras till. Och då är det byggt på mycket gamla blockeringar och rädslor och inte rena kärlekskänslor. Precis. Mm. Det var en lång utläggning. Det var en härlig utläggning. Precis, nej, men det är verkligen så. Så att kolla mycket på det som håller ihop relationen. För precis som Hans sa, så kan det finnas i alla relationer, så kommer det finnas utmaningar. Så även när du träffar en själsfrände eller en tvillingsjälsrelation eller någon annan lite mer sund relation, så kommer det finnas utveckling, och det kommer finnas, som sagt, vi behöver möta våra rädslor och det kan vara liknande. Men titta på helheten. Är relationen byggd på kärlek, hjärta mot hjärta, men att det kommer upp utmaningar? Eller är det byggt utifrån rädsla, mer kopplat med våra lägre chakran? Mm. Mycket det här med skuld, skam, kanske ilska, mycket kanske byggt bara på det här med lust eller det här yttre. Så titta lite på, vad är själva grunden i relationen? För att det visar ofta, är det byggt mer på rädsla, är det byggt mer på kärlek? Mm. Så, tredje frågan är, upplever jag att den här relationen är utvecklande eller stagnerande? Upplever jag att vi tar oss framåt i relationen, att vi utvecklas tillsammans, att det händer saker? Eller upplever jag stagnation? Och det här hänger ihop lite med den här första frågan, just om vi känner att ger energi eller tar energi. Och det som kännetecknar en ganska så svår djup karmisk relation, det är just att vi känner att vi inte riktigt kommer någonstans. Vi känner oss ofta lite låsta, vi känner oss fast, vi känner att vi inte riktigt kanske är tillfredsställda, vi känner att det saknas någonting, eller vi känner att vi kanske vill mer, men så fastnar vi lite i det här, allt den här
all den här smeten, alla de här känslorna, tankarna, gamla mönster och karma, så vi fastnar. Så ofta så finns det en stark känsla av stagnation, att nu har det varit så här i 5 år eller 10 år och det känns som att vi kommer inte längre. Han eller hon kanske inte vill jobba med sitt och jag kanske inte kommer vidare med mitt, utan vi fastnar helt enkelt och vi har svårt att på något sätt föra oss själva framåt och föra varandra framåt. Nej. För det som kännetecknar också en mer sund eller en själslig relation på det sättet, det är just att det sker väldigt mycket utveckling, ofta väldigt snabb utveckling. Om vi tittar på en själsfrände relation eller en tvillingsjälsrelation så sker det snabb utveckling. Och det kan vara extremt utmanande, men det sker utveckling. Mm. Men just när vi är i en karmisk relation så blir det ofta lite det här lite krampaktiga, hålla fast, hålla kvar. Och oftast om man tittar på det så kanske man inte vill att, eller snarare så här, titta på frågan: vill min partner att jag verkligen går in i min fulla potential? Vill min partner att jag verkligen ska gå in i min kraft och utvecklas och bli mitt bästa jag? Eller vill min partner, eller min mamma eller vän, vad nu är, vill den här personen hålla kvar mig lite mer i det här gamla? För det säger också jättemycket, för när vi är i en tvillingsjälsrelation så finns det i grund och botten alltid en känsla av att man vill lyfta den andra, man vill att den andra ska gå in i sin kraft och man vill hjälpa varandra att växa, medans i en karmisk relation så vill man ofta en eller båda, kanske omedvetet, hålla kvar varandra för att det känns tryggt och bekvämt och för att man inte kanske har den här kraften att verkligen gå in i sin kraft. Så det är också någonting som är väldigt, väldigt vanligt. Så, de här tre frågorna då var alltså: ger den här relationen energi eller tar den energi? Och sen, är relationen uppbyggd på ren kärlek eller är det uppbyggt mycket på grund av, eller på rädsla, olika typer av rädsla? Och tredje frågan: känner jag att den här relationen är utvecklande eller känner jag att den håller mig tillbaka helt enkelt, att den håller mig i stagnation? Så vi ska gå in lite kortfattat på hur kan man göra då. Det här är ju komplext, och är man i en sån här relation så kan det krävas jättemycket jobb och det finns ju ingen snabb lösning. Men ändå lite, vad kan man titta på då när man är i en sån här relation för att kanske börja ta sig? Ja. Och jag ska bara tillägga en sak som vi ska tillägga som också är väldigt viktig och som vi glömde ta upp i början. Och det är just det här att alla relationer har sitt syfte. Så alla relationer som vi träffar är ju där för att vi ska lära oss någonting. Mm. Och vi kanske behöver, som sagt, lösa upp någonting gammalt eller lära oss någonting nytt. Så det är inte alltid så att bara för att vi inser att vi är en karmisk relation att vi ska bara ta oss därifrån så fort som möjligt. Utan ofta så kan det finnas lärdomar och det kanske finns själskontrakt. Det kanske finns saker, eller det finns saker som vi har kommit överens om att det här ska vi mötas och göra upp med och läka och balansera. Men om du känner däremot att du har varit kanske i en sån här relation länge och du känner att du verkligen är fast eller att du känner att du verkligen inte kommer vidare, då kan det vara bra att börja titta på vad man kan göra. Exakt. Om du upplever att du sitter fast i en djup karmisk relation, vad kan du göra då? Och det finns ingen mirakellösning, men titta gärna på vad är det som håller dig kvar? Vad är det för någonting? Och det är som sagt, om man är i den här relationen, ja, men det är ansvar. Wow, ansvar håller kvar. Det är inte rätt anledning att vara kvar i en relation. Så börja jobba på det här, titta på ansvar. Du kan göra det i relationen, eller om du inte känner att du är bekväm i relationen kan du göra utanför relationen. Men titta på ansvar. Det kan vara det här med medberoende. Okej, så jag skapar ett medberoende med den här personen, inte heller balans. Så vad är det som håller kvar? Jag känner skuld. Om jag lämnar personen, kommer den här personen kunna ta hand om sig själv? Inte rätt anledning att vara kvar i relationen. Så vad ni märker, det är väldigt mycket självinsikt, mycket självreflektion. Så är du i en relation som, i alla relationer, men om det är en karmisk relation och känner wow, jag sitter fast, börja med att jobba mycket på dig själv. Titta på nätet, du får gärna ta del av det vi jobbar med på vår hemsida, på YouTube och vad det än är. Att verkligen titta på vad är det jag ska jobba på, för det handlar jättemycket att jobba på sig själv och få självinsikter. Och bygga upp dig och vara stark i dig själv så att du är tillräckligt stark att kunna lämna. Och det handlar också om sådana här basala saker att gå ut och röra på dig, äta gott så att du har kraften om du skulle behöva lämna.
Så det är väldigt, väldigt viktigt. Sen också mönster du kan känna igen från tidigare. Det kan ju vara till exempel från barndomen. Om du har varit med om saker i barndomen, till exempel att du har känt dig utsatt och det kommer upp mönster i den här relationen av utsatthet, då är det så att du har ju ofta då saker i dig själv som speglar det här. Och det här kan också komma upp i en tvillingsjälsrelation till exempel. Men är det så att det här om och om igen, upprepas om och om igen, då ska du verkligen titta på det här, någonting kan lösa inom relationen eller behöver jag lämna för att lösa det här? Och är i relationen för att du vill vara i relationen, och är det inte det, då kan du också titta på den här lösningen och lämna. Så det hela tiden titta på, känns det rätt eller känns det inte rätt? Och så tar du de här viktiga stegen. Så det är viktigt. Och vilka känslor uppkommer vid tanke på att lämna? Och då vet vi att många som har det här är alltså extremt vanligt när vi träffar människor som ska lämna en relation de uppfattar som karmisk, när på något sätt kommer fram med karmisk, vad uppkommer för känslor, och då uppkommer alla de här känslorna bara wow, det är obehag, obehag, obehag. Och ibland kan det vara så traumatiskt att det känns som hela personens värld ska försvinna. Och det är ju så att om man har varit i en relation väldigt länge, en karmisk relation, så har man ju byggt upp så starka mönster med varandra, så man har ju blivit på ett sätt ett, fast det är en obalansdel och en obalansdel, så har man skapat någonting ett. Men tar man loss de här delarna så blir det enorma obalanser. Och då när man frigör från det här så känns det ofta som man ska dö. Så ofta behövs det stöd i det här. Och man kanske har en vän eller man kanske har någon annan som kan hjälpa en på vägen. Och vi hjälper gärna till i den här processen. För det här är så att om det känns som att livet håller på att gå under, då är det inte så att man, nej men nu lämnar jag och det känns lugnt, utan det är väldigt obehagligt. Och det, just den här stöttdelen, om man ska lämna eller inte, så kan det vara väldigt, väldigt traumatiskt. Så många då är kvar ett år. Så nej, men jag stannar kvar ett år till. Mm. Ett år. Och sen går det 5, 10, 15 år. Och problematiken är, det är obalans för dig, men det är inte heller bra för den andra personen, för ni har inte en bra relation. Det vill mena att vi ska skapa en bra relation här. Så att väldigt, väldigt, väldigt svårt att ta sig ur. Och är det också så att man har en karmisk relation och till exempel har barn inblandade, då har man ju också de som kopplar en och håller fast det här. Så då gäller det också att få loss relationen om man skulle splitta. Och man har kontakt med barnen, men att man inte har det här starka bandet som man behöver frigöra sig från. Så jobba med de sakerna för att börja läka dig själv och lösa upp karma som finns mellan er. Det behöver ni göra direkt. Så tittar ni på det här, känner, kan jag vara en karmisk relation? Gå in, hur ska jag börja jobba? Titta på dig själv, och som Martina sa, mycket jobb med de nedre tre chakrarna. Mycket med hjärtchakrar, mycket egen känsla. Att verkligen känna att jag är fantastisk precis som jag är. För att är det så här, men hur ska jag vara för att jag ska känna mig uppskattad? När man går in i det, den här karmiska relationen, då sitter man fast. Mm. För då behöver man det. Det blir nästan som ett gift. Att man behöver det om och med, även fast man inte tycker det är bra. Många känner att det inte är bra, men de är ändå kvar och känner ändå en stark koppling med personen. Och man kan lämna och jobba med saker efteråt. Det är många som ställer den frågan. Om jag lämnar, då är det här karmat olöst. Du kan lämna och jobba med det här efteråt. När du har lämnat så tror många, då är det klart. Nej, det är då ofta det börjar, om det skulle vara riktigt, riktigt starka band. För att då behöver vi ge upp de här skuldkänslorna, behöver vi ge upp de här obehagskänslorna. Och de kan komma en vecka, en månad, upp till flera år efteråt. Mm. För att man känner ofta en sån stark band med den här personen att man känner att man faktiskt har övergett någon. Och kanske i vissa fall, men har jag förstört deras liv, så att det här är stora grejer. Och man förstör inte någons liv på att lämna. De behöver jobba mycket på sin egen värde, du behöver jobba på din egen värde. Och man kan gå separata vägar, man har ju börjat separata vägar och kommit tillsammans. Man förstör inte någons liv för att lämna, känslomässigt och inte heller ekonomiskt. Det fungerar inte på det sättet, utan det är helt okej att lämna om du känner att det är rätt. Och du behöver jobba mycket med de här energimässiga banden efteråt i så fall. Det blir som energisträngar som är kopplade. Och vi jobbar mycket med att frigöra det. Det kan sitta i alla chakran. Och det kan vara en enorm befrielse. Ibland vet man, jag vill inte känna så här, men jag känner så. Mm. Jag är medveten i tanken att det här är fel, men ändå så är det här starka bandet. Så vi jobbar energimässigt och vi jobbar mycket praktiskt beteendemässigt. Mm. Ja. Precis.
Yes, vi hoppas att ni känner att det här har varit en liten hjälp på vägen. Och jag vill också säga det att, ska se nu vad det var. Det var något som jag tänkte på, som jag tänkte att det här måste jag säga. Ja. Nej, men titta gärna på de här frågorna och börja fundera lite. Och som sagt, precis som Hans sa på slutet, att titta gärna på verkligen vad är det som är själva essensen av den här relationen. Och vad kommer det upp för känslor? Vad är det för tankar och känslor som kommer när jag kanske funderar på att lämna och så vidare? För där ligger ofta själva grundproblematiken. Och det visar också vad som är själva karmat, så det som är det som väcker obehag och det som är problematiskt när du ska lämna, det är det som är karmat. Mm. Så när du frigör dig från det här så frigör du dig också från den här personen energimässigt och karmat på det sättet. Så det är en så viktig del. Så kommer det upp känslor av kanske ilska, frustration, rädsla, så kan det vara så att det här är någonting som faktiskt har hänt tidigare också, för att det kommer upp samma saker som vi har varit med om innan. Så därför är det så otroligt viktigt att börja titta på vad väcker det, vad kommer upp för känslor, för att det är där som vi kan se vad är det, var ligger vår problematik, var är det som vi har kört fast, om man säger så. Så titta gärna på det. Yes. Så, och det här är någonting som vi själva har gått igenom jättemycket och jobbat extremt mycket med på våran resa, både separat och tillsammans. Så det här är någonting som är extremt, extremt viktigt att jobba med, för att det kan ställa till med så mycket saker när vi är kvar i relationer där vi inte riktigt kan vara oss själva och där vi känner att vi är på grund av skuld eller vad det nu är. Så ta verkligen lite tid och fundera på det här om du känner att det är någonting som resonerar med dig. Yes. Mm. Vi har också skapat ett veckans event som kommer nu på torsdag med distanshealing. Och det här distanshealing handlar mycket om karmat i dig själv. Så att du kan vara en relation, men det kan också vara karmat i dig själv. Vad är det jag bär för olika typer av karmamönster, tankar och känslor? Så titta gärna på det. Vi kommer att skriva om det i kommentarsfältet. Och det finns en länk då till vår hemsida. Det här var ett jäkligt spännande. Jag tycker det var ett väldigt, väldigt, väldigt fint att jobba med här. Och ja, jag skulle vilja ge dig en kyss. Tack för idag. Vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej då. Hej då.